Hallå, hallå! Mitt namn är Jennifer Post. Jag är 19 år gammal och tog studenten från Virginska gymnasiet nu i juni 2017. Jag valde just Virginska för att jag tyckte skolan verkade väldigt bra. Jag gick stylistutbildningen och jag skulle säga att det bästa med stylistutbildningen är att linjen är så himla bred. Du kan verkligen bestämma själv åt vilket håll du vill gå. Jag har valt att inrikta mig på smink och hår, del TV. Så jag jobbar här på TV4 i sminket, där jag befinner mig just nu. Och ska börja mitt pass alldeles strax. Jag jobbar både nyhetsmorgon och kvällspassen. Och jag skulle säga att det bästa med Virginska skolan är att linjen är väldigt bred. Alla lärare är väldigt engagerade i just dig och hur du ska ta dig vidare. Och jag är otroligt nöjd med mitt gymnasieval. Som sagt, jag jobbar här på TV4 idag. Trivs så himla bra. Mitt mål är väl att bli en av Sveriges bästa makeupartister. Och kanske även ta mig vidare ut i världen. Och se vart jag hamnar liksom. Men jag har jobbat här nu i 2 år i december. Så att det började med att jag fick praktik här på TV4. Och är så otroligt tacksam att jag fick börja praktisera här. Vilket ledde till jobb. Så att någonting otroligt viktigt med utbildningen är också just din HPL. Att man satsar på den helt enkelt. Så det var lite ord från mig. Ha det så bra. Hejdå!